Hej allihopa och välkommen till en ny video. Den här videon är i samarbete med nakd.com. Och såklart så har jag en rabattkod till er som är Karlsson20, som ger er 20% rabatt på allt inklusive rea. Och den här koden håller då i en vecka från då den här videon laddas upp. Så yes, men jag har helt enkelt fått hem lite plagg från NAKD som jag tänkte visa upp till er idag. Sen ska jag också visa, bara för att fylla upp lite, så visar jag lite vad jag har köpt på senaste. Det är typ 3 saker, 4. Okej, så här har vi då paketet. Jag har faktiskt öppnat upp en grej. Det brukar jag aldrig göra, men nu är det faktiskt så att jag kände att jag ville ha på mig den. Och alla de här pluggen från NAKD finns länkade i beskrivningen, så det är bara att checka där ifall det är någonting som intresserar er. Så till allra först tänker jag att vi kör på den här. Alltså den här är så snygg. Det här är en kappa från Moa Mattssons kollektion med NAKD. Den är riktigt lång. Och alltså det här materialet är jättemjukt och skönt. Jag var nervös att det skulle vara sån här typ kavajmaterial, eller ni vet, så här väldigt tunt. Men det är väldigt tjockt, alltså det är perfekt tjocklek tycker jag. Jag tänkte att julgranen får vara med lite här när det ändå är december. Men alltså, oj oj oj, den här är så snygg. Nu ser ni typ inte längre. Så yes, alltså den här går verkligen ända ner till fötterna på mig. Alltså om inte jag har ganska höga skor så kommer den här typ i marken. Men jag tycker den verkligen är skitsnygg. Pappa tyckte till och med att den var snygg. Så I mean, den är väldigt bra om pappsen tycker om det. Han tyckte den var jättesnygg. Så yes, den har en sån här slits här bak också som man kan vad heter det, klippa upp om man vill ha en slits här bak. Jag har nu inte gjort det. Och sen har den 2 fickor. Här på sidorna, sådär. Och sen har den knappar som man kan liksom lägga ihop fast i. Nej men alltså den här är så snygg, wow. Alltså jag känner verkligen att en svart kappa är ett måste. Eller alltså om du ska köpa någon färg känns svart som det smartaste. För att alltså det passar ju verkligen till allt. Oj oj oj. Nej men alltså den här är jag så nöjd med. Mm. Och den här går ju typ nästan aldrig ur stil. Så att det är som såhär, ifall man sen skulle tröttna så finns det alltid någon som vill ha den. Ja. Nej men den här, sjukt nöjd. Okej, jag visar nu också de här sakerna som jag har köpt själv lite snabbt. Så först har jag köpt en halsduk. Alltså konstigt nog så äger jag bara en halsduk som är jätteful. Eller jag använder den som typ bara när jag är sjuk. Jag vill ha en mer classic, som en helfärgad. Och jag hittade den här på New Yorker för 8 euro, tror jag det var. Och alltså wow. I mean, den är helt basic egentligen. Men jag tycker att den är perfekt tjocklek. Så blir den inte heller för tjock. Så. Ja, så jag är sjukt nöjd med den här. Och sen har jag från H&M köpt 2 stycken mössor. En svart sån här och en vit. Fast den här är mer så här naturvit. Men jag har letat länge nu efter en vit mössa. Alltså jag har liksom haft en från H&M som är blå. Och jag så ville ha en vit sån. Men det fanns alla färger liksom förutom vit förra året. Och året innan det, så att nu när jag äntligen hittat att H&M hade typ exakt samma, bara att det står possibility istället för typ, vad det nu stod, letter night. Ja. Så här. Okej, jag kanske inte skulle, okej jag skulle kanske ta den svarta nu till det här. Yes, så här har jag den då. Så här. Alltså jag tycker verkligen skitsnygg. Och sen den här kan man typ vända fel väg också, så ifall man inte vill ha att det där märket ska liksom vara där, så bara kör man så här. Den sista saken som jag har köpt nu på senaste är en kappa. Alltså snälla, det borde inte vara nog med kappa för mig. Men ja, den här har jag sett länge på liksom när andra har haft en så här brun kappa. Alltså snälla, det har ju varit så trendigt med mörkbrun. Och den här kappan var på rea, så den kostade bara 32,90 typ istället för 40. Och alltså den här passformen, alltså den är verkligen sjuk. Jag har den i storlek 34, men den passar skitbra. Och alltså som ni ser nu, när jag lägger fast den, så blir det inte att det står ut sådär som med mina tidigare. Utan den går bara rakt.
Så den här passar verkligen perfekt. Och jag älskar färgen också. Hej! Say hello to my video. Micken. Lilla pruppis. Så det var nu helt enkelt de sakerna. Så nu kan jag köpa sånt jag inte har öppnat. Nåja, först tänker jag att vi köper den här. Den här lilla goingen. Så då har vi helt enkelt ett rött nagellack julen till ära. Så här ser den helt enkelt ut. Jag hoppas färgen är nice. Jag har ett sån här brunt från tidigare och alltså det håller skitbra. Så jag måste testa det sen så får vi se hur det ser ut. För att min röda nagellack har liksom just tagit slut så att jag behöver verkligen påfyllning. Så den, jättenice, inte heller alls dyr. Okej, och nu tänker jag vi köpa det här. Så, oj. Så då har vi ett par kostymbyxor. Som är i en jättefin beige färg. Och alltså det här materialet är jätteskönt. Men jag trodde att de skulle vara så här tjocka. Men de är inte alls så jättetjocka. Men alltså de här kommer vara så snygga. Alltså wow. Jag har ju ett par liknande men de är som mer rosa. Jag ska se att jag lägger på nu här utan. Ja, så de jag har är redan lite som så här rosa. Eller jag vet inte. Jag tänkte att jag kan upgrada lite. Okej. Okay. De känns lite stora dock. At this moment. Lite som så här runt här. Ska se. Alltså jag tyckte att de var så korta ut. Men va? De är inte alls korta, de är typ ganska långa. Ja. Okej, okay, alltså, har jag ens för storlek? Nej. Alltså jag har ju minsta storleken i typ allt. Ja, jag har storlek 32 i de här. Men de är lite stora, men alltså inte är det alls så mycket stort. Men de andra brukar sitta mycket tajtare. Men, så yes, de här. Jättesköna. Sen kör vi på de här. Och då har jag beställt en kavaj. Och alltså jag har höga förhoppningar på den här. Den här heter Classic Blazer. Och jag hoppas verkligen inte att den här kommer vara oversized. Alltså för jag har så många oversized. Och det är alltså alla mina blazers är egentligen för stora. Så jag vill verkligen ha en som är tight och nice. Eller inte som jättetight. Det har jag. Så men jag har ingen som säger mellan som är som bra. En sån här som typ alla har. Jag har bara oversized. Nu har jag dock en stickad tröja under. Så jag vill ha liksom en som jag kan ha en topp och för att festa med typ. Ja, alltså den är ganska lång. Den var faktiskt ganska lång. Man kan visst inte knäppa den. Men ja, okej. Okay. Ja, alltså faktiskt ganska lång. Kan ju hända att jag typ klipper och syr upp den lite då. Eller det var jag. Kan bara jag också. Jag har några klänningar som jag ska testa. Så då kan vi se hur det ser ut med dem på. Annars så den har sån här puffärmar. Eller den har sån här vaddering i axlarna också. Okej, okay, sen tycker jag vi köper den här. Alltså den här är jag så taggad på att se hur den ser ut på. Jag ska dock klippa lite i den. Den här hoppas jag att jag kan ha typ på nyår om jag ska göra något speciellt. Men jag menar, nu är det ju inget öppet. Nu har det blivit nya restriktioner så att får se om man gör någonting speciellt på nyår. Ja, allt har jag då i minsta storleken. Och jag är ungefär 160 cm. Men så då har vi en sån här typ i champagnefärgad klänning. Det var inte 100% det material jag tänkte att det skulle vara, eller? I don't know. Och sen har den sån här fransar här nere. Men de har jag planerat liksom choppa av. För det är jag inte intresserad av. Och sen så går det liksom kors här fram. Okej, det här blir jättesvårt att visa. Så här. Och sen har den en öppen rygg. Så jag hoppas verkligen att den här passar bra. Man kan ju göra hur man vill med den här. Man kan ju ha det bara så här också. Men vi testar och ser hur den passar på. Okej, så där hör ni. Alltså den här satt skitbra. Alltså ni ser verkligen. Den är på riktigt skitsnygg. Ja, men så här ser den ut i ryggen då. Alltså jag tror att jag kommer klippa av de här banden så det blir lite kortare. För att det här är så extremt stort. Det
Det satt verkligen skittajt här. Så det var typ jättesvårt att få upp dragkedjan för att alltså, det är inte alls ett stretchigt material utan det sitter jättetajt. Ja, men alltså skitsnygg faktiskt. Men ni får tänka att de här är borta. Alltså det här är faktiskt jättenice. Den här har jag definitivt på nyår om jag gör något speciellt. Alltså bara att det skulle vara lite snyggare ifall man är lite brunare i den här. För nu är den ju typ ganska samma färg som mig själv. Men så nu till sista så kör vi på den här. Och då har vi en till klänning. Alltså den är typ exakt samma slags. Det här är också Moa Mattssons kollektion. Eller någon av kollektionerna. Och det är sån här glittrig. Alltså jag trodde inte den var glittrig. Jag trodde den var prickig först. Men sen som tur så såg jag att det var som glittermaterial. Så då blev jag som så här, wow, den här vill jag verkligen ha då. Så den här har samma slags snörning här. Så den här kan jag också tänka mig bra att ha på nyår. Alltså verkligen jättefin. Yeah, ni ser det här också. Så vi testar den på. Okej, så här ser då sista klänningen ut. Och alltså den är väldigt tight att få på. Den har typ någon sån här, jag vet inte, ser ni? Ja, den har någon sån här underlager här som är typ mycket tajtare än den här glittriga. Så det är väl typ för att hålla det tight, men ja. Men yes, alltså den passar skitbra. Så att den här behöver man inte vara rädd att typ faller av. Vilket är nice. Så den här är bra typ att fästa i. Så det är ju alltid nice med en sån här med ryggen ändå lite öppen så där. Och sen så har vi framsidan. Ja men alltså den här blev faktiskt en riktig hit. Så yes, det var helt enkelt allt jag hade att visa till er idag. Eller vänta, just det. Den här ska jag testa på klänningen nu. Jo, nej, men det ser bättre ut, men... Alltså, den är fortfarande väldigt lång. Eller? Eller kanske den är bra, men det är... Alltså, längdmässigt så är det som en typ oversized. Ja. Men ja, så det här var helt enkelt allt jag hade tänkt att visa er idag. Så glöm nu inte min rabattkod Karlsson20 som ger 20% rabatt på allt, inklusive rea. Och glöm inte att följa mig på min Instagram som... nu är ny. Så ifall ni följde min gamla eller har följt mig tidigare så följ mig på nytt nu för att jag har ett nytt konto eftersom det förra blev hackat. Men yes, så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så får ni ha det så jättebra och så hoppas jag att vi syns i min nästa video. Hejdå!